Grön flagg, låter haren gå för Bed Liar, Deacon Storm, What Good Is Saturday, Black Jade, Exina och Charmander. Där har starten gått. De är på väg ner mot första kurvan. Det är det gula täcket Exina som har tagit ledningen. Kommer de in här, ligger nästan på rad här i kurvan. Vi ska se om hon håller ända in i målet, men får lite press kanske från box två. Men det kommer att bli nummer fem för nummer två och ett. Segern alltså till Yellowmans Exina för nummer två, Bed Liar. Grattis Susanne! Tackar, tackar! Första segern i år. Jajamän, bättre sent än aldrig. Ja, verkligen. Jag hade lite större förväntningar på henne under SM, men det gick det inte så bra. Nej, tyvärr inte. Det är så att den här tjejen, när hon löper och mellan löp och valpvecka, så tappar hon allt. Så hon la på sig 2 kilo i vätska och gick som en påse skit helt enkelt. Ja. Så att nu lagom är hon redo när det är 2 veckor kvar av säsongen. Ja, sen ska syndan vakna som du sa. Men, så är det. Nu visar hon verkligen vad skåpet ska stå. Ja, tyvärr så är det lite sent, men kapaciteten finns. Ja. Så vi hoppas att nästa år så lägger sig löpet lite bättre. Ja, stort grattis. Tackar, tackar.